Hej och välkomna till vad vi jobbar på, inom parentes, vinter 2017. Mm-hmm. För den här serien har inget bra namn, men ni fattar vad det handlar om i alla fall. Nu efter julkalendern kommer vi släppa en recension den 15 januari. De kommer börja gå vanligt igen den 5 februari. Precis. Då börjar det gå varannan söndag, som de alltid gör. Ja, för vi kommer ta en liten paus. Som hinner återhämta sig lite grann. Mm-hmm. För julkalendern är, som ni kanske förstår, ganska jobbiga att göra. Ja. Speciellt särskilt året som var riktigt fruktansvärt att ta sig igenom. Alltså. Ja, verkligen. Detta var ju på långa vägen den tradigaste kalendern som vi kollat på. Så vi hoppas att den blir bra ändå. Vi har fått jobba extra hårt för att det ska funka. Liksom. Så det inte blir bara skit och filler av det. Liksom. Så det var kanske inte det bästa valet av julkalender. Men det kändes som när vi hade kollat på de första, vad såg vi, 7-8 och sånt. Mm. Då tänkte man liksom att det här kommer bli jättebra. Ja. För att det var så pass mycket awkward grejer. Precis. Det är väldigt svårt att få en julkalender att funka i 24 avsnitt. Ja. Och alltså de två första åren så kände jag i alla fall att det funkade rätt så bra. Mm. Men detta året så var det verkligen gränsfall hela tiden. Alltså. Ja. Så nästa år ska vi ta en som är ännu sämre. Och som är ännu mer recensionsvänlig. Precis. BRIS började nu i fredags igen. Och det kommer gå 5 nya avsnitt. Och det kommer gå varje fredag. Tisdag med slut. Ja. Första intrycket kommer vi börja släppa på söndagar istället för tisdagar. Alltså då söndagen efter recensionen har släppts. Som mellan recensionen. Ja, precis. Så den 22 januari kommer den första där. Precis. Och sen går det efter varje, eller mellan varje recension. Mm. Helt enkelt. Vi gjorde det efter den här där vi recenserade våra första recensioner. Ja. Och vi märkte att det funkade mycket bättre. Ja. Det kommer inte lika direkt in på liksom. Mm. Så det känns som att man bara kör samma grej en gång till liksom. Precis. För tittarna. Sen har vi också 5 avsnitt som vi inte har släppt än. Alltså de till skräckfilmerna från oktober nu. Ja. Och de kommer släppas efter BRISen. Och det är 5 och inte 4. Mm. För att vi kollade på en film som heter Don't Wake the Dead. Ja, precis. Tror jag det. Mm. Som vi trodde var en svensk skräckfilm. Men det visade att det var en tysk skräckfilm. Det funkar inte till skräckmålen, men det funkar till första intrycket. Mm. Så vi kommer att släppa en bonus första intrycket. Ja. Absolut. Någonting som väldigt många frågar efter, det är Mystikhörnan säsong 3. Och vi har bestämt nu att vi ska göra en säsong 3. Men mycket mer än så har vi inte bestämt. Alltså, det kommer att bli 6 avsnitt. Och det kommer att vara typ en prolog till de tidigare säsongerna. Mm. Men vi ska bara skriva manus nu. Vi kommer försöka filma det nu under sommaren. Vi har också hållit på med den här Making of Mystikhörnan säsong 2. Mm. Och nu börjar den bli färdig. Den kommer vi släppa någon gång nu i januari. Men exakt vilken dag, det får vi se lite när det finns en lucka liksom. När den är helt färdig finns det bara liksom. Ja, jo. För det är liksom ett sidoprojekt vi har haft ganska länge. Och det kommer det är en ganska stor grej liksom. Ja, jag vet inte exakt hur långt kommer vi bli nu, men alltså det kan vara uppemot en timme. Mm. Vi kommer skriva på Facebook och vi kommer lägga upp det i vårt släppschema när vi vet exakt vilken dag det kommer ut. Mm. Felix Resenspelar kommer vi göra åtminstone ett avsnitt av, för jag har redan börjat jobba på ett avsnitt och gjort research och sådana grejer. Och det är ett ganska stort projekt. Det är till spelet Phantasmagoria som är typ så här ett gammalt FMV-spel som är, det är verkligen skitdåligt. Och där finns jättemycket att säga om det. Midnight's Let's Play. Vi har åtminstone 2 spel planerade. Det första är Road Redemption. Ett motorcykelspel, typ Road Rash fast med bomber och gevär och svärd och grejer. Ah, jo. Det är väldigt kul. Och sen har det ju kommit en ny expansion till Adrian Post 2. Ah, det måste vi köra igen. Jag tror att vi måste köra det också. Yep, de är sjukt roliga att spela in. Ah. Och de är rätt roliga att klippa. Men de är extremt, alltså det är extremt mycket jobb att klippa dem. Mm. För det är, alltså det är 7-8 spelare som man ska ha 3-4 lager var. Mm. I redigeringsprogrammet. Alltså det man skulle kunna göra är ju att lägga, eller typ så här, förrendera varje spelares grej. Men problemet är att man inte kan finslipa det emellan där och massa sådana grejer. Typ ljudnivåerna, och man vill ha så mycket spelljud ibland. Och ibland ska det vara jättelågt. Och för att det ska bli bra så måste man göra det typ så. Precis. Och det, alltså, jag har sett de projekten och det är typ så här bara mardröms mängd med grejer. Man bara, det är liksom, men när det väl är färdigt, då är det kul. Ja, det tar sådär någon månads arbete nästan. Ja. Och sen kommer vi köra andra spel också. Vi kommer inte bara köra Elvira. Ja, även om jag skulle tycka att det var väldigt roligt. Så kommer vi köra andra spel också. Ja, vi har ju inte bestämt alla spel. Som nej, ska, alltså vi hittar ju på dem efterhand. Ja. Så att, ibland hittar man någonting som bara, vi måste göra detta. Mm. Så precis. Man ska lämna utrymme för de grejerna också. Ja. Liksom. Nu i höstas så nådde vi upp till vårt tredje mål på Patreon. Vid $1,000 skulle vi åka ut på en fanträff mini-turné i södra Sverige. Yeah. Och nu när vi nått den så ska vi ska göra det helt enkelt. Vi håller på att planera nu exakt vilka dagar och var vi ska vara. Vilka dagar är inte helt 100 än. Men vi kommer åka till Malmö, Göteborg och Stockholm.
och ha en fanträff på varje ställe. Yeah. Jag kommer inte på så mycket mer att säga. Inte helt enkelt. Så kommer ni på någonting som ni vill att vi ska göra? Något spel borde kolla på till medlemsplay eller till recensspelare eller vad så. Yeah. Skriv i kommentarerna så kan vi spara in det. Skriv något riktigt jävla roligt, okej? Okay? Skriv något riktigt kul. Jag vill skratta när jag läser kommentarerna. Det var allt för idag. Yep. Ha det bra, så ses vi i nästa video. Yes. Hej då. Hej då.